Nosa. Ah, bra! Duktig du! Ah, bra! Duktig kille! En till! En till! Nosa! Ah, bra där! Duktig Manfred, ha? Vad duktig du är! Ha? Bra jobbat kille! Ha? Bra jobbat kille! Ja, kom här! Ja, bra jobbat kille! Ha? Duktig du är! Ja, vad duktig du är! Duktig du är! En duktig kille!